ramlar ner i diket. Som ni ser här, nu är det nästan så han tippar och det går fortfarande att köra han. Det är helt fantastiskt. Nu ska vi inte klippa allting här, men jag kan ju visa. Säg den klipparen som klarar av det här. Hallå där, välkommen till kanalen. Ja, idag ska vi testa en grej som jag har kört nästan hela sommaren här. Det är en radiostyrd gräsklippare. Jag visade den här i vintras faktiskt när jag hade snöblad på den. Då man kunde sitta inne och köra med skärm och grejer. Det finns en länk i beskrivningen. Och det här, mina vänner, det här är en riktigt rolig maskin och bra maskin. Jag har ju utrustat den här med lite vassare däck. Så att den kan ta sig upp i väldigt kraftiga backar och sånt här. Så där, och som ni ser så är den ju rätt så använd. Det har kommit världens regnskur här förut. Så att det är blött i gräset och sådär. Men så här ser den ut. Rejält batteri är det. Det är på 56 volt, 18 ampere-timmar. Så att man kör den här hur länge som helst. Och eftersom jag har hållit på med hästar och haft hästar i mitt liv, så har jag saknat en sån här. Jag tänkte det var perfekt att köra den här under stängseltrån. Så man får bort det här gräset som förstör strömmen i tråden. Så att hästarna inte blir som dålig ström och hålla dem inne i hästhagen. Och ni ser här hur den river upp i gräset nu när man har de här däcken. Ska man ha gräsklippning, då ska man nog köra med de här däcken. De här är väldigt, väldigt bra. Och om man bara ska klippa gräs. Men ja, så här ser den ut. Och ni kan ju få höra hur den låter. Ni kan ju se här. Den är lite sliten, men jag har inte dragit bort plasten på displayen än. Det är lite roligt. Så vi gör väl det nu. Stoppar man den i fickan. Ser den ut som ny. Sen den har ju massa sensorer och sånt, så att krockskydd och grejer. Men jag tycker att det är enklare att köra den utan det, för att man följer ju oftast med den här när man kör. Och för att starta då bladet, vi ska titta på det sen också. Jag tänkte byta det faktiskt och sätta på ett litet vassare, för den här som sagt har jag kört exakt hela sommaren. Nu syns inte det här, för här har låter det fått växt, men då trycker man in de här två knapparna. De är som markerade med, och så cut start. Så är den igång. Och då kan man ställa höjden hur högt man vill att den ska gå. Sen har man även så att man kan köra så att de plockar upp löv. Och då kan man, man kan ju, så de är ju perfekt i höst att plocka upp löven. Nu är det väldigt blött i gräset. Och lite snökliv, för jag har kört den här hela sommaren. Den är riktigt rolig att köra. Och sen kan man ju komma så nära saker och ting med den. Om man jag vet inte. Sen kan man ju ställa den så att den kör autovändningar. Och då vänder den så att den kör spåret bredvid. Och det är ganska smidigt att köra så. Och sen när man kör den, det är som en sån här kill-funktionknapp.
så släpper jag eller bägge knapparna så jag säger så här. Släpper man en knapp så gör det inte det, då går han hela tiden. Men släpper jag den andra då är det som en sån här dödmansgrepp. Det var det ordet jag sökte efter. Sen, ni ser vad otroligt jävla blött gräset där. Men det är en jätterolig maskin. Och det var det här jag menar med att den var så fantastisk att köra. Det jag menar på att man kunde köra den runt hästarna eller hästhagen. Jag kan backa tillbaka lite grann här så ska vi köra den under. Startar vi bladen och så kör man in under där, under gran. Får man klipp där också. Riktigt rolig är den att köra. Och som sagt var, det kom väldigt mycket regn för en stund sedan. Så att det är egentligen fel tidpunkt att visa en gräsklippare. Men ja, så här ser den ut. Det är en bäst det här. Och nu kommer vi till ett ställe där den fungerar absolut bäst. Det är där det är backigt och dålig terräng. Och just nu så är det blött i gräs också så att det är väldigt halt. Men såna här grejer är ju inga problem. Och det är väldigt skönt. Och sen på sådana här ställen så är det ju, vill man kanske ha lite grann under uppsikt. Man vill inte, även om en robotgräsklippare av en värre typ klarar av och klippa de här slänterna, så vill man kanske se vad som finns. Så att man inte kör på någonting. Ja, men så det är en mycket rolig maskin. Jag vet inte, här är det jättedjupt. Jag vet inte, det kanske inte är så bra att köra ner den här. Oj. Det här är min favoritmaskin. Ja. Det här är min favoritmaskin. Ja. Som sagt var, den är ju... Och det syns ju på den också att jag har ju använt den ganska friskt. Ja. Det här är så mycket grus, jag vill som inte köra ner den här. Jag kan stänga av den så kan vi bara låta den få ramla ner i diket. Och ni ser här, nu är det nästan så han tippar och det går fortfarande att köra den. Det är helt fantastiskt. Nu ska vi inte klippa allting här, men jag kan ju visa. Säg den klipparen som klarar av det här.
Ja, nej. Helt galet. Alltså... Och nu ska ni veta det också, att det har regnat så att det är ju... Det är ganska surt och blött här. Mm. Nej, vi kör väl diket bort över. Här har jag har aldrig kört den här. Det här är. Eller jag har ju kört den i diket men inte så här långt ner. Det är ganska grova. Ja. Det är ganska grova, alltså växter. Ja. Det är som grenar på vissa. Jag kan köra åt andra håll också då. Den är som helt vild. Ja, men jag tycker man har kunnat visa storheten i den här. Du. Så den går på sidan. Ja, Så den går på snisken. ja. Det här det blir brant. Titt. Kolla bara. Ja, vadå? Kan han ta baksidan där också eller? Ja, jag kan prova. Kanske var, i alla fall åt Där ett. är det ju, alltså där är det ju nästan... Ja, där är det jättebrant. Man kanske upp och ner eller något. Ja, Kanske upp och ner liksom. ja, jag provar. Jag ser då. Där är det ju en vägtrum också. Ja. Oj, ja, nu slog han faktiskt av. Ifrån. Man kanske har en gräns. Ja, jag tror att vi har kommit in i den gränsen. Ja, det står här. Tilt protection trigged. Ja. Om du tittar här. Då står det tilt Så. protection. Tilt protection trigged. Så, och det kan jag faktiskt inte kvittera. Så då måste man hjälpa han lite grann. Men det är inte så konstigt för att Det är nästan alltså. så. Ja, kolla däcket där fram. Vad hände med det då? Nej, men det var sån lutning så att det blåstes fast. Men det hindrar inte att han får börja på alerten igen. Nej. Men det går ju behöver inte ta alldeles. Där är vägtrumman. Ja. Jag behöver inte köra in i den då. Nej. Nej, men det där är väl tillräckligt. Kan man ju ta uppe på här. Ja. Där Var det? nere kanske. Ja. På här och där nere. Ja. Man kan ju sätta den i olika hastigheter. Så när man ska klippa sånt här gräs så ska man väl ha en ganska låg hastighet.
Och som sagt var, den här har jag använt jättemycket. Jag är jättenöjd med den. Mm. Och det märks väl om man tittar på klipparna. Han ser använd ut om man säger så. Åh, vad fan, han kom upp. Det är en stridsvagn det här. Det är därför det värsta. Också väg till... Där. Tilt protection. Ja. Nästan 90 grader. Nej, men 70 kanske. Ja. Det är ju... Han hänger i luften. Det var lite för vasst. Där. Och den är ju otroligt lättkörd. Eftersom man... Och allra helst när man går med den så här. Akta, stopp. Ja, jag ser. Jaha. Det är lite kamerautrustning som ligger i vägen. Får han ner igen i hålet, va? Ja, det vart... Det är ju... Det är så blött gräset så att... Ser man vilken vinkel det är på den? Åka ner. Ja, han är i diket. Jag vet inte om han tar sig upp bakåt. Nej. Nej. Jodå. Ja. Jodå. Ja. Där är ju också trumman. Ja. Ja, det här är fan sjukt det. Ja. Ja. Jag vet inte om det Jag vet inte, du måste kunna se. står där. Ja, nu stängde jag av han självmant, men det är nästan så att den håller på att tippa. Så att den är ju helt fantastisk att ta sig fram. Och nu när jag var kommit så här långt och kört den i diket. Oj. Då kanske vi ska prata om... Nu ringer telefon. Ja, men sådär. Nu har ni fått sett vad den går för. Nu kanske ni förstår att man gillar den här. Den är ju som... Det är en tuffing. Hårding. Och den går ju som köra ganska nära. Eller ganska nära. Det går ju att stryka väggen. Det gör man ju hela tiden på stallbyggnaden här när man kör. Så att den går ju att köra väldigt tight. Och den tas ju... Det är ju att den är för låg som det blir så där. Och som sagt, nu är det de här däcken som de här är ett jäkla grepp i. Ja, men så där. Nu har ni fått sett vad Move Rator kan göra med gräs och i diken. Det är ju helt fantastiskt. Så det är inte konstigt att det här är en av mina eller våra favoritklippare. För man kan ju stå på avstånd och köra den. Riktigt, riktigt tufft. Och då har den här fått gjort. Han har fått kämpa på rätt så bra. Runt omkring här. Och är man hästägare och vill köra den under stängseltråden så är den den borde vara helt perfekt för det. Ja, men är man intresserad av att köpa en sån här Move Rator så finns det naturligtvis länk och en rabattkod i beskrivningen. Jag kan bara rekommendera den och batteriet håller ju forever som det känns. Det är en riktig hårding och lättkörd är den så att det är absolut inga problem. Ja, nu ska jag i alla fall fortsätta att klippa med Move Ratorn. Jag har några ställen till jag ska köra på med. Så att ni får ha det så bra. Glöm inte bort att prenumerera och gilla och kommentera.